Görgött. Smakar av oss. Ingen lyx. Är det den här appen du pratar om? Ja, precis. På balkongen finns det vapen. I vänster. Man kallar verkligen det för appan. Nej, det sköter ju vapen! Jag siktar mot A för det är... Nej, det är inte en obvious. Tre stycken. Nej, fuck, jag ska pusha det där. Är det en lång? Att jag... Aj, aj. Jag kutt. Aj, jävlar, är det en lång? Han kom för tidigt. Sista är lång, eller är det är två kvar. En är Ruins också. Döda han snabbt om du kan. En BM på B nu. Ja, han var inte Ruins. Han var Construction. Det var han. Det är han. Oho! Where's the biscuit? Nej, det får bara det. Ja, nice. Oj, oj, oj. Han mot Alec. Nej, synd. 77 i 5. Putta ner honom. Jag kan kalkulera. Plantar inte. Plantar. Nej. En nära bostad. Jag kommer bara. Det är coffins, coffins. Kappa. Chilla, chilla. Ja, okej. Okay. Så vi har frikill på. Nej. Och CT. Så prickar jag honom. No! Oh, no! Sista midja. Ja. En ny HP så jag har det lite lugnt. Nej, pressen är bättre. Vad han? Han dök ner på Spacey. Han gjorde en Super Mario. Passivt då, en banan. Skurka. Mushrooms. Död va? En till där. Död. Bomben. Ja, Grim får ta med bomben. Jävlar. En lång. Grim tar bomben upstairs. Död. Akta den snabba Conne. Nej. Bra Spacey. En kom, banan, banan, banan. Långt fram. Död. Space. Där var. Åh. Va? Var? Var han? Nej, det var fight. Han som dödade er. Ja, sista okänd. Var det han som dödade er? Ja, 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 ja. Han syntes inte, han var osynlig. Har du såg? Ja. Nu kommer du få skynda dig. Ja. Men jag får chansa på det för jag har 11 ja. HP. Ja, det är jättebra. Han kan hitta kit heller. Så jävla fint. Lite. Jag kan droppa er lite såna här. Enna. Oj. Men det var ju... Vad ska vi med dem till utan armor? Vadå, men köp armor. Ta dem ner, jag då. Jag sticker. Jävlar, bra lyck! Åh, oh, nej! Oh. Två där, båda där, båda där. Vad är det? Där jag dog. AP i 18. Ja. Ja, det var ju kolla, en bra Arling. Ny köp. Det jättebra. Vilken investering. En short kommer ut. En lång. Ute Libban, Libban. Libban död. Hur löste ni det? Va?
Sista kort. Bra jobbat, gubbar. Alltså space. En är långt bak mid. Ja. Kommer upp mid nu. Kommer short. Kanske. Ja, kört. Jag var en kompis, jag trodde det var. Jag är med dig, Bingo. Ja. Short. Ja, där ränder inte. Oj. Det var en one way. Ja, det var en av. Akta där uppe, Läck. Ja. Jävlar! Flashar sight. 20 sek. Ja, vi pittar. Pittar! Bra, Läck! Det är konstigt. Jävlar, kan man panta det? Exotiskt. Åh! Oh, en kök! What? Läck! Ah, jag är inte med dig. Hold, hold. Åh, jävlar, vad bomb var det. Hold, hold. Oh, en till här. Sista. Han gick bara någon. Han är bil, bil. 5-1. Jag är bäst. Alling, fattar du hur bra jag höll dig där? Han är ramp. Ja, det fattar jag. Men, han har inte bomb. Nej. Låg. Ah, barrettor! Blå, vad gör du? Check this out. Oh, kolla den landa så! Kolla den landa så! Alling! Va? Till dig. Vietnam, för fan! En i A. A, apps. Alltså, A är öppet nu, gubbar. Har ni bomb? Nu har vi två AVs som ska klutcha det här. Jag bankar på A. En appa. En till appa. Förmodligen nära balcony. Kan inte vara kort. Disco, du är så sexig. Alin, kan du hjälpa Disco? Vi har ingen info på var han var, va? Johan står där uppe. Då kommer ni mot mid. Då är det Romeo. Nice! Inno. Tre stycken av... kommer att planta oss. En till på offsite. Emta. Oh, nej! Nej! Fick en benet. Wow! Det där kunde ha gått jättebra. Jag hade varit en ace också. Fan! Jävlar, pushat säcken. Ja, nu är de kommer nära, nära, nära. Alling, du är... Ah, vad snyggt! Asså! Alltså. Ska jag komma? Ja, det ska du. En till mot A. Släck! De ligger. Det är inte alls fast. Ah, det är bra!
Hugo droppar Kalle. Kalle behöver dropp. Vadå, jag behöver... Jag är bakom Kalle. Om jag hade bytt upp så hade jag inte fått en offer. Det är sant. Jag är faktiskt outplayad. Ja, det är herregud. Fuck it here. Nice. Du är bäst. Ja, det är du. Du är bäst alltså. What? Grenade out. Men, oj. Det är folk där. Alltså, läck inte drängarna. Nej, de vill ju verkligen inte upp. Han är så ägd! fucking hell. Nej, nej, förstår inte. Vad fan, vad svart du blev nu. Åh! Nej, skit! Vad händer? Jag fattar inte! Jag fattar inte! Jag vet inte! Alltså, vackert. Kan vappa. Jag vill vappa. Han är kutte. Jag tar han på Ace. Wow. Hello, motherfucker. Jag var tvungen att säga det. Den är bil. Bil. Aj, jag blev beskjuten. Döda han, tack. Bil! Du är ju rena rama yrkesmördaren. Gör ert skit och se till när vi ska gå. Jag fattar inte. Nej. Oj. Nu går vi. Wow! Vattar du? Utanför dildo. Åh, oh, där! Vänta, jag håller på att ladda om. Oh, jag kan inte. Oh, jag dödar han. Shit. Kuken.